I V64-4 gör Milord debut i regi Erik Martinsson, en gammal OB-häst som hos Robert Berg tidigare. Ute på V75, min senaste starten nu, 3 månader, lite manjana kanske. Eller hur har du tränat Milord, Erik? Men vi har väl tränat på efter vårat koncept. Och det är ju lite tyngre träning, vi körde lite sandträning så han har inte gjort så mycket annat. Men han har känts stark hela tiden tycker jag, så det har inte varit några problem alls egentligen, utan det har gått bra. Vad har du fått för intryck av hästen? Ja, men det känns väl som en... Ja, han känns stark och rejäl i träning i alla fall. Det är en stor häst. Känns väl som att han... Det är väl en som kanske vill ha lite jämnare fart. Det är väl ingen speedkula kanske så. Utan han vill nog tåga på lite, skulle jag tro. Han kommer få gå med skor idag. Har du någon uppfattning om att det är bu eller bä? Nej, det har jag väldigt svårt att... Jag känner ju hästen lite för dåligt, va? Men han... barfota fram har han ju funkat med mycket om man ser tidigare, så det kanske har varit bättre, men han får gå med lite lättare framskor och så får han lite grepp i bakskorna, så får jag hoppas att det blir, att det ska funka, men ja, han har tränat bra i alla fall. Hur ska man tänka som spelare? Nej, men jag vet inte, det är väl han ska väl ses lite som en outsider tycker jag. Han har väl visat bra kapacitet tycker jag förut. Han var ju gick ju bra här på Åby när Adrian körde det, öppnade han ju hårt och höll ju faktiskt bra, så att, och flera andra lopp har han gått bra för Robert, så det är ju en säkert en rätt så kapabel häst och så. Och idag mötte han väl några bra så, men han är väl ändå en av dem som ska något så kunna vara med och kriga lite där framme om man har formen i ordning då. Men ja, vi brukar ju inte köra med några snabbare farter med dem, utan det här är, det är ungefär så vi brukar förbereda dem. Får hoppas att det räcker. Vad talar för att Vanity Blast vinner lopp 3? Det är en skräll i så fall. Ja, det är väl inte jättemycket som talar för att hon vinner egentligen kanske då, men hon känns väldigt fin och gick ju rätt så bra sist och efter var borta några månader tycker jag. Hon, ja, och ett vettigt läge har hon ju, men som sagt att hon ska vinna, det är väl kanske lite långsökt, men en plats kanske man kan hoppas på. Det var ju ett rätt litet fält och sådär, men ja, det, hon har inte vunnit jättemycket på slutet så att det är väl en plats kanske i första hand i alla fall. Någon ändring på huvudlag eller sulke på någon av dina som du tycker är värda? Wow, det där ska man tänka på. Nej, Vanity, hon går ju precis som hon gjorde senast då, och Milord har jag ju inte stenkoll på vad han har gått med riktigt, men jag tror vi kommer värma med öppet huvudlag i alla fall, och ja, känns det vettigt så kör vi nog så, men vanlig vagn? Ja, det blir vanlig vagn på han också, det blir det. Jag tror att han har gått i vanlig vagn innan också, men exakt vad han har haft på huvudlag och sånt där, det har jag inte stenkoll på, men det är fulla rykthusar, vet jag inte heller om han har gått med, men det, Julian säger att han har gjort det. Det är många frågetecken på den nu då, som ska bli spännande att rätas ut då, förstår jag. Ja, men så är det väl. Det är alltid kul när de ska börja tävla så innan i alla fall. Sen när vi åker hem får vi se om vi är glada eller inte. Men det, ja, han har känt stark i alla fall. Så att det, då får vi prova, får vi se. Han har som sagt inte startat på några månader, men det brukar inte alltid vara så negativt. Lycka till! Tack!